Hej och välkomna till min nya YouTube-sida. Evelina heter jag och jag jobbar som frilansande danslärare runt omkring i våra skolor. Och med den här YouTube-sidan skulle jag vilja sprida lite mer rörelse och dans till just ert klassrum. För det finns ju forskning som visar på att man endast behöver röra på sig i 4 minuter för att öka sin koncentrationsförmåga. Så upp och hoppa, nu kör vi! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, O, A, O. Vilken flax, vilket flyt vi har, att vi har vårt alfabet. 29 bokstäver i en rad, tänk att någon tänkte på det. Bokstäver är byggstenar till alla våra.